Daniel Tigers kvarter. Välkomna till mitt bageri! När någon fyller år är det bästa jag vet! Vilken tårta ska jag vispa ihop till din födelsedag? Hoho! Jag har stora tårtboken. Och här finns en bild på en tigertårta. Hoho! Du kan ju ta en tigerfödelsedagstårta. En tigertårta vore grymt schysst! Jag ser en tigertårta! Ja, det bästa av allt! Ni får vara med och baka nu och spritsa dit alla strimmorna själva! Hoho! Hoho! Strimmor! Vill du hjälpa mig att spritsa strimmor? Grymt schysst! Vi ska göra 3 svarta strimmor. Räkna med mig. 1, 2 och 3. 3 svarta strimmor. Och nu, alla bagare, gör vi 4 orangea strimmor. Räkna med mig. 1, 2, 3 och 4. Åh nej! Jag kladdade! Vad hände, Daniel? Jag är så besviken! Vi förstörde tårtan med en massa kladd! Ja, det var förstås synd. Men jag brukar säga... Ta det som känns fel och vänt på det helt. Det kan bli något bra. Ta det som känns fel och vänt på det helt. Det kan bli något bra. Men vad kan bli bra med en massa kladd? Men du, kladdet kanske skulle kunna föreställa någonting annat. Ja, kanske mer ett lite längre streck. Så här. Ja, den ler! Känns det bättre nu eller är du fortfarande besviken? Nej, jag är inte besviken längre nu. Jag såg kladdet från ett annat håll och vände det sen till något bra. Tårtan är strimmig och den ler. Det är faktiskt jättebra. Och nu har den 2 blåbärsögon också. Titta, vad gullig den blev nu. Jag älskar min födelsedagstårta. Topsen galoppsen. Vad kul att du är nöjd med den. Mamma, titta vad jag är stark. Jag kan väl få bära min tårta alldeles själv. Okej, ja Daniel, du får bära tårtan. Yippie! Okej, jag har den. Nu går vi tigertårtan. 1, 2, 3! Försiktig, Daniel. Hej då, bagertagge. Tack så mycket. Välkomna åter. Oj, se vilken stor picknickkorg vi har. Här finns allt som behövs när man ska på utflykt. Grymt! För jag älskar när det är picknick. Julius är här. Kliv ombord. Jag går först. Och vad bra det känns att vi ska gå på picknick. Länga upp den. Men hallå, vi kan hjälpas åt alla 3. Ja! Vi är stora och starka. Jättestarka. Ja, då sa Julius. Kan du skjutsa de alla 3 till klockfabriksparken så är du snäll. Pappa Tiger möter er när ni kommer fram. Okej, kung Freda. Jag menar pappa. Hej då då. Vi ska på picknick och vi har en korg med god och nyttig mat. Vill du också följa med? Följa med! Vill du också följa med? Hej på er! Hej! Hej. Tack, Julius! Bra dag att ha picknick på. Eller vad tycker du? Det är min pappa. Han jobbar här inne på klockfabriken. Akta försiktigt. Okej då, då är det bara att duka upp. Hoppas det inte blir regn. Okej, först måste vi breda ut picknickfilten. 1, 2, 3. Sen äter vi vår picknickfrukt. Kan vi inte leka en lek om vilken frukt vi ska ta? Ja, det kan vi göra. Jag har ett förslag. Vi är på kunglig picknick och jag väljer ut en frukt som börjar på bokstaven Ä. Ä som i... Äpple. Bupsi, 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 bup. Bada, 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 boom.
Vi är på kunglig picknick och då väljer jag en frukt som börjar på bokstaven B. B som i... banan. Bubbchi, bubbchi, bubb. Vi är på kunglig picknick och jag väljer ut en frukt som börjar på bokstaven D. D som i... druvor. Bubbchi druvor, bubbchi druvor, bubble. Tack så mycket, vad gott. Och nu ska vi äta. Nom, nom, nom. Oj, oj, oj. Nu så slår det snart jämnt. Kommer strax. Okej. Okay. Okay, jag vill se snart. Vråla om det är något. Skulle du vilja hjälpa mig? Jag gillar att hjälpa till. Är du också med? Grymt! Allting nytt känns mer tryggt när man har fått lite koll. Den sången kan jag. Det första vi brukar göra är att ha musikstund. På musikstunden lär vi oss att spela på instrument. Vill du hjälpa mig att testa alla instrumenten för att se om de funkar? Okej. Okay. Vi ska testa instrumenten. Ja, tjusigt. En trumma. Trumma med mig. Boom, boom, boom. Ja, den är precis som min trumma. Åh, jag behöver inte ta med mig trumman. Det finns en här. Här. Okej, okay, tack så mycket. Man kan spela bara boom. Grymt. Jättebra. Och sen efter det brukar vi ha lässtund. Vill du följa med mig bort till läshörnan? Mhm. Se om du hittar någon bok som du gillar. Kolla vad många böcker skolan har. Oh, de har en bok om Tigis, den poetiska tigern här. Då behöver jag inte ta med någon Tigis, den poetiska tigern-bok. Här har du. Oh, okej. Okay. Tack, tack. Tack så mycket. Japp. Och sen efter det så brukar vi gå till klosshörnan och bygga något. Ska vi? Okej. Okej, lilla medhjälparen. Jag vill kolla om klossarna här går att bygga med. Jag är bra på att bygga. Hallå där. Vi kommer börja bygga med er nu. Jag tycker vi ska bygga ett jättehögt torn, okej? Okay? En. Två. Tre. Fyra. Fem. Sex. Sju. Åtta. Nio. Tio. Oj då! Oh, oj! Tänker du ta en kloss till? Ja, den röda. Den elfte. Ser du den röda klossen? De har en likadan röd kloss som jag. Min röda kloss behövs inte heller. Oj, tack så mycket. Kolla, det är en skyskrapa. Ja, den är hög. Bra jobbat. Jaha, klossarna funkar att bygga med. Klart. Daniel Tiger. Och, Tigis Tiger. Vi är här. Hej Daniel, jag är doktor Anna. Och du måste vara Tigis. Okej. Okay. Vi går hitåt. Okej, kom nu. Få se. Vi ska göra en rutinkontroll. Och jag vet att du inte är van vid att vara hos doktorn. Allting nytt känns mer tryggt när man har fått lite koll. Ja, det brukar mamma säga. Men, vad ska du göra först? Först börjar jag med att lyssna på ditt hjärta med mitt stetoskop. Stetoskop? Ja, med stetoskopet kan jag höra hur ditt hjärta slår. Psst, psst, psst. Tigis säger att han vill göra först. Åh, ja visst. Bum, bum, bum. Det låter utmärkt.
Och nu tar vi dig. Åh, ditt hjärta, det låter friskt och starkt. Vet du vad? Du kan själv få höra hur det slår i mitt stetoskop. Ja! Det här är coolt. Grr! Mitt hjärta låter så här. Bommeli boom. Vill du också höra? Åh, grymt! Allting nytt känns mer tryggt när man har fått lite koll. Du, doktor Anna, vad ska du kolla nu? Nu tänker jag ta min örontittare och titta i dina öron. Inuti öronen. Just det. Mamma har ritat en teckning om det i min bok. Titta vad bra. Väldigt fint ser det ut, Tigis. Okej, nu är det din tur. Örontittaren kittlas lite. Ha, gör den. Nu kollar vi dina ögon. Följ mitt finger. Jaha, Daniel. Dina öron och ögon fungerar precis som de ska. Fint. Och nu ska vi titta i din hals. Åh, det har jag gjort förut. Då så, gapa stort. Ah. Jättebra. Och du, Tigis, du verkar också må ganska bra. Jag kan inte somna utan Tigis. Vet du inte var han är? Nej, du vet väl var han är. Nej, mamma och pappa vet alltid var Tigis är. Jag vill ha min mamma och pappa. Såja. Jag förstår att du längtar efter dem, men de kommer hem sen. Du minns väl? Vuxna kommer tillbaks. Just det. Vuxna kommer tillbaks. Ja, och jag är ju inte din förälder, men jag är kungligt bra på att hitta saker. Har du lust att hjälpa mig? Okej. Hjälper du till? Få se. Var någonstans såg du Tigis senast? Jag hade honom när vi lekte djungel i... Ja, just det. Vardagsrummet. Vi går! Okej, kom då! Säg till om du ser Tigis. Först hoppade vi... Där! Och sen lekte vi... i grottan. Tigis, där är du! Åh, tack så jättemycket för hjälpen. Du grymmaste schyssta barnvakten. Tack ska du ha. Men nu är det verkligen så dags. Godnatt, djungel Daniel. Och djungel Tigis. Vänta! För vet du vad? Jag kan inte sova. Jag saknar mamma och pappa. När kommer de tillbaks? Jag vet att du saknar mamma och pappa. Men du minns väl vad de sa? Vuxna kommer tillbaks. Ja, jag kommer ihåg det. Vuxna kommer tillbaks. Och de lovade att komma och ge dig en godnattpuss när du sover. Så det är bäst att somna nu. Okej. God natt, Daniel Tiger. God natt, sov gott. Pappa, mamma, ni kom hem. Ja, det var ju det vi sa. Vuxna kommer tillbaks. Men det känns skönt ändå. Det tycker vi med, lilla Tiger. Och jag tappade bort Tigis. Och då blev jag ledsen. Men prins Tista hjälpte mig att hitta honom. Och han var i grottan hela tiden. Men oj då. Tigis fick sitt riktigt äventyr. Då är han sömnig nu. Massa lugnt. Okej, pappa. Vad ska vi göra? Vi kan gå och bygga med klossar om du vill. Jag skulle gärna vilja bygga klossar med dig här en stund. Men jag ska iväg och jobba på klockfabriken. Ska du? Är det säkert? Men tänk om jobbet är stängt idag? Jag tror nog inte det, gubben. Och jag måste nog gå nu. Men jag vill inte att du ska gå. Jag vill att du ska stanna här med mig. Grr. Ja, det hade jag gärna velat göra. Men alla dina vänner är här och Harriet är här och tar hand om er, det vet du.
Och när det är dags att gå hem kommer jag tillbaks och hämta dig. Daniel, det känns svårt när de vuxna måste gå. Men vi ska ha jättekul i skolan. Och sen så kommer pappa tillbaka hit och hämtar dig. För som jag brukar säga, vuxna kommer tillbaks. Vilken bra sång, pappa Tiger. Vuxna kommer tillbaks. Så du kommer tillbaks? Ja, jag kommer tillbaka. Okej. Ugga mugga. Ugga mugga. Daniel Tiger. Daniel Tiger. Anna, kan du visa Daniel vad vi ska göra i skolan idag? Jag kan sjunga vad vi ska göra. Mi, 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 fa, fa, fa. Först är det frilek, sen är det samling. Sen ska vi äta, sen så blir du hämtad och går hem. Tack snälla, tack så mycket. Vad du är snäll. Anna Kasperdocka är helt tokig. Daniel, vad vill du göra nu när det är frilek? Kanske. Hej, jag kom. Kom hit till målarbordet och rita med kritor med mig, prins Onsdag. Och här är din rada älsklingskrita. Men den funkar. Tack vad du är snäll. Jag gillar den röda även om den gick av. Vi ritar. Badibubjibubu. En kungligt röd krita till Daniel. Tack. Kolla min teckning. Det är pappa. Jag är kungen och jag måste gå till slottet och jobba och vara chef och bestämma alla slottsgrejer. Jag tänker nog också rita min pappa. Jag saknar honom. Jag saknar mamma också. Men hon gav mig den här, med hennes bild i. När jag ser den så vet jag att hon kommer att hämta mig sen. Ja, vuxna kommer tillbaks. Kolla min teckning av min pappa. Vi åker i en rymdraket som kör jättefort ända till månen. Swish! Wow! Kungligt coolt. Jag tycker rita en kunglig rymdraket. Nedraket! Det här är grymt! Men åh, snälla låt mig få triangeln. Min tur, min tur! Ho, ho, ho! Sodelsumma! Ho vill spela trumma. Hur spelar han? Starkt eller svagt? Svagt! Ja, men nu då? Ja, det var ganska starkt. Okej, pappa. Nu är det min tur. Och jag väljer... triangel! Nej, hon tog triangel. Nej, Madelina. Jag vill ha triangeln, vet du väl? Men, det var min tur och... jag valde triangeln. Mjau! Det verkar vara problem här. Vi får prata med Kattis. Du Kattis, hur är läget? Jag är arg. Mjau, jag ville spela triangel. Men Madelina tog den. Mjau, jag är arg. Ja Kattis, jag ser att du verkligen är arg. Men kom ihåg nu. När du blir så arg så det blir ett vrål. Mjau. Andas in djupt och räkna så. 1, 2, 3, 4. Okej, jag blev lugn nu. Så jag kan prata med Madelina. Snälla, kan jag få triangeln en liten stund? Nej, jag vill faktiskt spela på den. Va? Jag vill verkligen få spela på den. Mjau, mjau. Men, du kan få ha det när jag är klar. När du är klar? Mjau, ja, okej. Ja! Ska ni turas om med triangeln? Det är som musik för mina öron. Bra gjort! Det räddar ni ut! Ja! Mjau! Sådär! Starkt! Här har du Kattis. Jag är klar med triangeln nu. Din tur. Åh, tack! Vad snäll du var nu. Du får gärna ha den. För jag har tänkt
dansa. Har vi någon här som spelar? Ja! Och vad kul! Du kan spela med oss. Klappa. Så här. När du blir så arg så det blir ett vrål. Andas in djupt och räkna så. Vi bygger upp en innerstram. Yeah! Vi bygger upp en innerstram. Yeah! Nu bygger vi upp innerstranden. Solen, den får sitta här. Och släckskålen ska ligga här och här och här. Kolla! Vi sätter två solstolar här också, bredvid vårt låtsashav. Och våra hinkar och spadar får plats här. Vi bygger upp en innerstrand. Yeah! Nu häller vi ut sanden på vår innerstrand. Vi bygger upp en innerstrand. Ja, yeah! En innerstrand. Men oj! Ni kan väl inte ösa ut hinkar fulla med sand här inne i huset? Oj, mamma. Du är alldeles röd. Och du har en sån konstig min. Är du arg? Ja, jag är arg. Sand har man utomhus. Jösses, jag måste lugna mig. När du blir så arg så det blir ett vrål. Andas in djupt. Och räkna så. En, två, tre, fyra. Okej, jag är lugnare nu. Bra jobbat. Tack så mycket. Men varför har ni tagit hit sand inomhus? För vi skulle göra en inomhusstrand. Åh, jag förstår. Men äkta sand passar inte på en låtsasstrand inomhus. Titta själv. Med riktig sand blir det jättesmutsigt på hela golvet. Man kan väl inte göra en innerstrand utan någon sand? Nu blir jag jättearg igen! Daniel, glöm inte sången. När du blir så arg så det blir ett vrål. Andas in djupt och räkna så. Räkna du med. Ett, två, tre, fyra. Okej, jag är lugnare nu. Bra jobbat, Daniel, på onsdag. Tack så mycket. Vi vill göra en innerstrand med sand. Ja, med sand. En innerstrand är en jättebra idé. Men vad kan ni ha istället för sand? Daniel, vi tänker. Vet du vad jag tänker på? Vi gjorde en sol av en papperstallrik och färg i förskolan. Ja. Så, tror du man kan göra sand utav något annat? Bra förslag. Och snälla, se till så sanden kommer ut igen. Okej. Okay. Och så är ni snälla och sopa golvet. Okej. Okay. Ska vi hjälpas åt att sopa golvet? Sop, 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 sop! Sopa, sop, sop, sopa! Ejo!